Ja, men nu har biblioteken i Kungsbacka kommun öppnat upp för allmänheten igen. Och enligt fackombudet är de flera i personalen som vill ha munskydd när de jobbar. Men det säger kommunledningen nej till. Det är många som är oroliga utav mina kollegor eftersom vi kommer nära. Vi har skyltar som man kanske som vi ser, men det är inte alltid man respekterar dem. Och ibland mellan hyllorna så är det trångt. Och vi har en del små bibliotek där det är trångt. Och vi känner att vi skulle kunna skydda både oss själva och våra besökare på ett mycket bättre sätt om vi fick lov att ha munskydd. Ni får inte använda skyddsutrustning är vad ni har fått höra från kommunen. Vill du berätta lite där om vad de säger? Vi har ju fått när vi har frågat, tagit upp det här på olika diskussioner kring arbetsmiljön att nej, vi ska inte ha det. Och vi har även frågat om det är okej för om man själv tar med sig och använder och fått att det är det inte. Vad tänker du om det då? Det känns konstigt. Vi försöker ju ta vårt samhällsansvar och det här personliga ansvaret som Folkhälsomyndigheten pratar om att det är varje medborgares skyldighet att se till att förhindra smittspridning. Så det känns konstigt. Ja, utifrån de riskanalyser vi har gjort i vår verksamhet så finns det ingen anledning att bära skyddsutrustning. Vi har ju vidtagit andra åtgärder som främst syftar till att vi ska hålla avstånd mellan varandra och till våra besökare. Så därför så anser jag inte att det finns någon anledning till att vi har skyddsutrustning på ett bibliotek. Det finns ju personal som vill ha munskydd för att de känner att de blir mer trygga av det. Varför får de inte det om de känner att de blir tryggare av det? Ja, som sagt, vi rekommenderar det inte och jag tänker man får tänka på frågan i ett litet vidare perspektiv. Inte bara när man tar på ett munskydd utan det handlar ju också om att i så fall välja rätt munskydd. Att ta utbildning hur man bär utrustningen och sen kanske när man ska göra sig av med den här smittkontaminerade munskyddet. Hur ska det gå till? Och det har vi inte tagit ansvar för som arbetsgivare på biblioteket eftersom vi inte anser att det är nödvändigt med skyddsutrustning. Så frågan är lite bredare än att bara ta på sig ett och tycka att lösningen är klar så att säga.